Tycker du att vi i Sverige och i Europa producerar el på rätt sätt? Vi hörde kritik mot gas här nyligen. Vad är din uppfattning? Nej, det gör vi ju självklart inte. Och det är därför vi ser de här effekterna nu. Och Emma Wiesner här, hon pratar om att vi måste ha planerbar kraft. Men vilken planerbar kraft är det du tänker på? Du vill ju liksom installera vindkraft längs hela Sveriges kustband till exempel. Och hela Norrlandsfjällen. Det är inte planerbar vindkraft. Och ni pratar också om expansionen i norr. Det kommer krävas enormt mycket el just i den norra landsänden. Och vi skulle behöva placera ut vindkraftverk precis överallt. Det är inte lösningen. Du pratar också om rysk fossil eller om gaser som är fossilt. Ja, vindkraften har en bästa vän. Och det är just gasen. Vi måste ha någonting som stabiliserar nätet. Vi måste kunna balansera nätet. Det här är liksom en teknisk önskedröm som ni håller på med, och det är det jag menar med naiv politik. Och ja, Bergqvist, vi har fört en väldigt sund politik i årtionden, för vi satsade på kärnkraft. Det har varit det bästa beslutet för svensk välfärd. Stabila elpriser, stabil elproduktion, grunden för ett högskattesamhälle med stor välfärd. Det håller ni på att förstöra nu, för det här nedläggningen av kärnkraftsreaktorer förstör ju också, försämrar ju överföringskapaciteten, så ni kan bygga hur mycket kablar ni vill. Den här reaktiva effekten, den kan vi liksom inte få in i systemet med hjälp av vindkraften. Så, för att svara på din fråga. Vi har ju en bra mix, men vi har en dålig fördelning, och den förnybara andelen kan inte fortsätta öka så här. Det finns bara ett sätt, och det är att börja bygga ut kärnkraften. Vi ser ju hur priserna skenar i Tyskland. Det är för att man lägger ner kärnkraft. Tysk stålindustri flyttar till Frankrike för att de satsar på kärnkraft. Polen kommer satsa på kärnkraft. Holland kommer satsa på kärnkraft. Storbritannien, Kina, stora delar av världen. Ni är ju fel på det.